Melissa Horn släppte sin senaste skiva Om du vill vara med mig. För ungefär en vecka sen kom den ut i butiken. Och nu är hon här med oss i studion. Hej! Hej! Du vet, jag måste börja med att fråga om den här låten Om du vill vara med mig. Mm. Du skrev, jag var inne på vad heter din sida. Mm. Och du skrev varifrån den här titeln kom. Ja, precis. Det var bara det underbaraste jag läst. Berätta. Men jag gick igenom gamla kassettband såna som man hade när man var liten. Och hittade inspelningar där jag lekte att jag hade ett eget radioprogram. Mm. Hur gammal är du? 7, 8, något sånt där. Så okay. Jag och min bästa vän, vi hade datingprogram och vi intervjuade varandra och sådär. Det var jättekul. Och sen så helt plötsligt dök det upp en låt som vi skrev själva när vi var små. Som jag inte visste fanns på inspelning. Där vi sjöng, om du vill vara med mig så får du komma igen. Typ. det var jätteinspirerande. Dels att jag hade liksom... Jag tog väl det där seriöst och tyckte att musiken hade väl kanske funnits där ända sedan dess, fast jag inte vågade drömma om det. Så spann jag vidare på den textraden och skrev en ny låt med samma titel, och det blev också titeln på skivan. Mm. Det finns ett gömt spår på CD-skivan där man kan höra när jag sjunger när jag är liten. Alltså den där. Du har en jättestor turné som du håller på att ge dig ut på nu snart i Skandinavien. Ja. Men Finland, vad händer med oss? Jag vet att det låter som att jag säger det bara för att jag sitter här nu, men det blir så svårt med resorna och vi vill verkligen satsa på Finland. Så vi gör en egen liten turné här i januari-februari. Så då kommer vi. Vi har ett klipp som heter Hej då Homo sapiens, där vi bestämmer om mänskligheten kommer att överleva eller nej. Mm. Och då är du överste domare. Vi börjar med vårt första fenomen. Mm. Har du sett den här videon? Nej. Det här är alltså Carrie, du vet den gamla skräckfilmen. De skrämmer folk med det här. De i princip iscensätter att hon, den här tjejen, då har övernaturliga krafter. Och det här var egentligen bara för att göra reklam för den här filmen som är på kommande. Jag har helt missat det här. Ja. Och man blir ju lite så här fundersam. Kan mänskligheten överleva att man börjar göra reklam på det här sättet? Att man näst intill gör så att folk får hjärtinfarkter. Alltså de skrämmer ju skiten ur den här. De står ju där sådär. Ja. Vi har inte tid att prata, men jag såg ett liknande klipp där man stängde in folk i hissar och så sätter man in en liten tjej som bara var så här jätteläskig. Och då tyckte jag så här, men det där kan döda någon. Mm, alltså. Absolut. Faktiskt. Och om den där ungen skulle ha varit sådär, hej, ät på McDonald's, då skulle man bara sådär, va? För den spridningen, säga, för det här har ju liksom... De har ju ändå varandra här liksom. Det är inte lika illa som den där hissen. Men att göra reklam på bekostnaden av folks... Liksom, men det gör man väl hela tiden. Du menar på det? På ett eller annat sätt alltså. Ja, det tycker jag nog. Okej, så mänskligheten överlever... Det tror jag. Bra. Små skämt. Okej, vi tar nästa. USA är stängt. Obama har inte ännu heller fått. Jag är lite stolt att jag har gjort den här själv. Men de har stängt, de har inte ännu heller lyckats öppna. Det är ju kongressen som i princip har stängt dem, för de har inte kunnat komma överens om olika budgetar. Ja. Så folk sitter för tillfället hemma och får ingen lön, för de får inte gå på jobb. Det är väl värre än den andra videon ni visade, om man nu ska bli allvarlig. Mm. Det är så obehagligt, tycker jag. Alltså, Så vi överlever än så länge? Än så länge. Okej, okay, jättebra. Okay. Vi tar sista. Det här är lite otydligt, men IKEA har redan börjat nu med julpynt. Det var det som vi ville börja. Vi hade en kollega som... Jag tycker de alltid börjar i oktober. Du tycker det? Ja. Är det okej att börja med julpynt i oktober? Ja, det tycker jag. Du tycker det? Ja, jag tycker det är ganska mysigt alltså. 2,5 månad? Ja, men alltså... Jag säger alltid till mig själv att jag ska börja julpynta tidigare så att man får njuta lite längre. Sen blir det aldrig så i alla fall, men... Ja, det är klart man kan känna lite stress sådär. Mm. Är det redan dags? Men jag tycker det är tummen upp. Alltså. När ska du börja liksom julpynta om det ska vara upp till dig? Ja, men jag ska ju på turné, så jag tror inte det blir någon julpynt för mig. Det kanske blir bara sådär. Men när skulle du vilja om du skulle vara liksom, vet du, i en sån här hypotes? Men början av december. Början av december? Ja. Men du tycker ändå att det här är okej? Ja, men jag brukar ha, om jag sätter upp en julgran och så här, då brukar den stå ända till. Alltså jag glömmer ju alltid att ta bort den. Det kan hänga små liksom tomtar och sånt hemma hos mig jättelänge. Det är bättre att börja innan än att låta det vara kvar efter. Så kan man ju säga. Okej. Okay. Du var positiv. Jättebra. Vi överlever allt. Härligt. Vad skönt. Precis. Det blir en bra vecka. Det blir en bra vecka. Tack ska du ha. Tack så mycket.